Hej, idag så är det fredag och idag så ska vi börja lite med att fixa min trappa. Den här trappan, just nu så är detta white trash trappan, men den ska bli vit. Så efter skolan så ska jag och Hebbe köpa färg och så här till den. Så att vi kan börja måla den. Nu så är jag hemma från skolan och ska bara äta någonting snabbt innan vi ska köra iväg och handla sakerna vi behöver. Så, nu så är vi i bilen. Jävla mamma. Hon lägger alltid bilen i växeln när hon stannar den. Så ska jag ju starta den och ha nya kopplingen, så tar man upp det så flyger bilen iväg. Här är liksom ingen bra plats att placera kameran i denna bilen, för att vår käften, för att vår, vad heter det? Vi har sån här instrument, jag vet inte vad det heter. Här framme i bilen i alla fall. Den är inte platt utan den är bara alltså. Sen förresten också, där är typ något skit här på linsen. Man ser inte nu för att här är mörkt, men här är något skit som är inuti i linsen som inte går att få bort, och det är skitstörigt. Nu åker vi då. Nu är vi framme på Gemmafix och ska in och handla. En kärring ska bli på mig. Kan man gymma om man känner för det? Det gör vi inte. Här har vi mitt favoritställe. Spenderade jag en vecka. Praktiserade. Det var jättekul. Nu har vi handlat. Lackfärg. Eller nej. Bullfärg. Knast. Lack. Och en tändare. Så nu så har vi köpt det vi behöver. Pappa sa att vi hade vanlig vit lackfärg. Och penslar hemma. Får man väl lita på honom. Nu så ska jag plocka undan lite saker på mitt rum. Alla de här. Vad konstigt jag pratade. Det var typ ingen skånska alls. Nej, men jag ska ta bort sakerna som står på hyllorna som jag har här framför mig. Och sen även den här bänken jag har här under. För att jag vill inte ha färg på det. För sen ska jag börja maskera golvet och hyllorna. Så nu så har jag varit nere i källaren och hämtat maskeringstejp, tidningar. Vi hade en hel rulle med vanligt maskeringspapper. Men jag hittar inte det och min kära far hittar inte det heller, så får bli tidningar. Så nu så är jag färdig med maskering av golvet. Nu ska jag bara sätta på hyllorna och sen så måste jag maskera det upp också. Nu så är hyllorna också helt maskerade. Okej, okay, inte den. Glömt. Men sen även här uppe så är det här räcket som jag måste maskera runt om allt här. Och sen flytta lite möbler och sånt här uppe. Nu så ska vi börja med den här målartvätten. På hela trappan för att ta bort typ fett och sånt skit. Nu så är det dags för sandpapper. Bara slipa lite. Kul. Nu ska jag måla det här knastlacket. Om den vill fokusera. Detta
på alla såna här knastar som är i trädet så att det liksom inte ska bli gult efteråt. Det kommer ta 100 år. Så nu så är varenda liten jävla knastjävel täckt i det där lacket. Alltså det är det som är det jobbigaste för att det, ja, man måste hitta knastarna och måla alla. Hösten är liksom bra. Slänga på färgen. Hej! Idag är det lördag och idag ska jag fortsätta med trappan. Det är alltså på bråken med 2 tunna skikt. Vi tar bara 1. Jag orkar inte. Den är övermålningsbar efter 30 minuter. Ja, men då kan jag i alla fall fortsätta. Och nu så är det dags för lackgrunden. Idag är det söndag och så här ser trappan ut just nu. Jag målade den en gång igår med grundfärg som ni såg och det ser ut så här just nu. Jag skulle egentligen måla ett lager till igår men så blev jag bjuden på något roligare. Så jag stack iväg på det istället så jag får göra andra lagret nu. Men som man kan se redan så ser det mycket mycket snyggare ut med att trappan är vit. För nu har man ju ändå liksom lite av en bild av hur det ser ut. Och min hand går i ungefär samma färgton. Så har det gått några timmar sedan jag målade andra lagret med den här lackgrunden. Så nu ska jag måla med lackfärg. Så ja, jag ska byta kläder bara till de andra jag har på mig för att jag vill inte ha fläckar på dessa. Så nu så är trappan helt färdig. Jag tar bort alla tidningar och sånt här. Det gjorde jag igår. Jag ska bära ner det här sen. Det enda jag har kvar nu är att ta av tejpen här uppe. Nu så är jag helt färdig med trappan. Ni kan se den här i bakgrunden om flyttar på den. Ser mycket bra ut. Alltså, jag fattar inte varför vi inte målade den från början när vi satte dit den. Men ja, nu så är det gjort. Och jag är mycket nöjd. Nu så ska jag bara sätta allting på plats igen. På de hyllorna, för jag hade ju fullt med grejer där. Så jag ska ställa det där det stod. Eller inte helt. Ska jag om lite. Så nu så är jag helt färdig. Det är väldigt stökigt runt om. Men det skiter vi. Så här ser det ut. Om ni kan fokusera. Nu har vi trappan. Jag är mycket nöjd i alla fall. Jag försöker att inte få med den här delen. Ja.
färdigt. Så det var faktiskt allt för denna videon. Och jag hoppas att ni har tyckt om den. Att det har varit kul att vara med när jag målar. Det var egentligen allt för mig. Så jag hoppas att vi ses i nästa video. Hej då!